femman här då. Och mina tankar går ju direkt till när vi var små så körde vi sån här elbana. Bilbana, elbana, precis. Väldigt likt det som vi har gjort, fast det här är i större skala. Mm. Det är jättelikt till och med. Vi har en elskena i vägen där vi kör ner en kontakt under lastbilen eller personbilen. Ner i den här elskenan, plockar upp energi som laddar batterier och driver fordonet samtidigt. Så du kan få provköra den här om du vill. Mm. Ja, gärna. Känns det bra? Är det här framtiden för bilar? Det görs flera olika försök såklart. Men det här verkar ju vara ett system som funkar väldigt bra. Man måste kunna göra någonting. Att fortsätta på samma sätt det är inte hållbart liksom. Nu borde den ladda fullt ut. Och jag gör inget speciellt utan jag bara kör. Och den laddar automatiskt. Så det är coolt.